Hur kändes Saxnér? Var det kul eller? Först och främst så trodde jag att alla... Ja, trevlig kille, men jag trodde ju att handbollsspelare var större. Alltså. Ja. Har han spelat högsta ligan i Tyskland eller? Ja. Så där liten kan man inte spela. Så han är kort för att vara hockeyspelare. Men säkert trevlig, men jag hoppas att han är lite större i truten än att han är ganska liten. Så där. Ja. Men han verkar snäll. Ja. Lite för snäll kanske.